Välkommen till Bygg-Ole. Vi är ett svenskt familjeföretag som har hjälpt våra kunder i över 70 år. Kärleken till virke sitter i väggarna, men vi har allt för byggsituationen. Det vill säga allt från minsta lilla skruv och mutter till kök och badrum. Du kan välja ur ett oändligt stort sortiment av välkända kvalitetsmärken. Har vi inte det hemma på hyllan ser vi till att beställa det åt dig. Men ibland vet man ju inte vad man behöver och inte heller hur man gör. Då behöver man någon som kan, som förstår dina behov, vet hur du ska gå tillväga och som samtidigt bjussar på det där lilla extra. Precis som den där goda grannen i huset bredvid. Och det är just det vi vill vara, oss grannar emellan. Några exempel på våra tjänster: hemleveranser, plockhjälp, måttbeställda skivor, hyvleri, fasadexpert, homestylist, köksexpert, badexpert, sömmerska. Möjlighet till delbetalning. Genom bland annat vårt samarbete inom Excelbygg har vi fördelaktiga avtal som gör att vi kan hålla nere priserna. Genom konceptet kapade priser har vi dessutom sänkt priset på våra populäraste cirka 900 varor. Så är du ute efter bra prylar, goda råd, fördelaktiga priser och ett flertal tjänster som underlättar. Då är du varmt välkommen in till oss på Bygg-Ole, oss grannar emellan. Byggvaruhus i Nacka och Värmdö.